Ja, hej och välkomna till Säfsen. Nu är vi här igen. Härligt. Ett år sedan sist. Förra gången vi åkte härifrån så sa vi aldrig mer Säfsen. Så brukar det vara. Hos killar. Nu har vi hittat hit i alla fall och vi är 7 stycken gubbar. Thomas har dragit på en på torrt. Det var väl roligt. Han förlorade hela fluglinan för en liten stund sedan. Där han hade en fisk på och... Förmodligen hade han en taskig knut mellan backingen och fluglinan så att fisken snodde hela fluglinan för han. Men nu är han med i matchen igen. Han fick låna lite grejer utav Findus. En rulle med lina på. Och nu har han en regnbåge på. Och den tog på torrt och det är ju lite extra roligt då. Vi väntar på att det ska mojna här då. Kanske blir det roligt torrflugefiske till kväll sen då. Just nu blåser det som fan och det är byiga vindar som tusan. Men det är varmt och gött. Thomas, bli inte trött i armen nu. Åh, oh, grattis Thomas. Tack Timo. Det var plåster på såren. Ja, jävlar. Jag har andfått som fan, jag sprang 50 meter. Ja. Ja. Det var underbart. Får kika på den här rackan. Fin fisk. Ja. Du, det var det. Vad fan har jag fått i hoven? Du, jag vet inte. Chilinöt. Ja, det ser ut som det. Ja. Fisk med nötter. Fisk med nötter. Finns bara i Säfsen. Det är någon sån här thailändsk rätt. Ja, det var en fin bok. Ja, visst. Det biter den där soppan som du älskar. Ja, det är ett jävla tjat om den där soppan. Med morötter i och hela baletten. Ja, men ja, toppen. Det var jättekul. Ja, det var det verkligen. Kul. Korpen ute efter fiskgräns. Ja, han fick det, ja. Ett litet skråmål. Det är förtret för måsen. Som inte fick någonting. Sådär ja, då fick jag äntligen en fisk. Den tog på en liten streaking caddis. En liten regnbåge. Den är så liten så den får gå tillbaka. Här kommer den så här. Ja, det var ju roligt i alla fall. Fått en fidde, sådär. Får den sticka iväg. Hej då. Findus, ja. Ditt gamla åkerspöke. Hur går det för dig? Skitdåligt. Ja, det går det dåligt? Vadå då? Ja, de tar ju för fan. Ja, jag fick en där borta i alla fall. Fick du? Oh, jag fick en på torrt, så det var ju lite roligt. Det var fan. Ja. Oh, men du vet, den var så liten. Det var 5-6 hektar, så jag la tillbaka. Ja, det gjorde du. Ja. Det, alla de här grabbarna har fått har ju varit sådana också. Ja, det är samma modell på. Ja. Jag hade ett bud i lilla. Jaha, okej. Okay. Två gånger var det... Men jag lyckas inte lura den ändå. Nej. Någon som såg det när jag stod och drog bom på dem. Okej. Okay. Ja. Ja, sånt är det ju. Ja.